Ja, och allt gott har ju ett slut. Det har ju det. Så nu ska vi avsluta den här sittningen med på 19 glas, jag och Magnus, med lite söta viner. Och då har vi plockat fram tre söta viner från Frankrike. Mm. Och det här med sött vin och dessertvin, det är ju någonting som jag brinner för och som verkligen försöker lära den svenska konsumenten. Förr i tiden så drack man ju mycket sött vin. Och under många år så har den här trenden tagit av. Jag tror att det kanske det hänger ihop lite med okunskap, men framförallt med sockertrenden, tror jag. Och nu börjar det liksom komma tillbaka, så det är väl framförallt de vinerna som inte är sockrade, utan det är de fruktsöta vinerna som kommer. Jag tror kanske också det att Sauternes var ju länge det stora namnet, eller det som folk kände till, och sen så var det om man kom upp på de mer fortified wine som portvin eller liknande, som också har en viss sötma. Och de passar kanske inte alltid i alla situationer. Nej. Och det finns ju en stor mängd intressanta sötviner, allt från ice wine till de typerna vi ska prova nu som är söta utifrån sockerhalten, så säger att man är i druvorna. Mm. Så det är kul att vi har tre stycken som kommer från lite udda platser, kan man väl säga. Ja. Platser som inte har varit så vanligt förekommande i Sverige i alla fall. Nej, så är det. Vi börjar med en producent som heter Vidal Fleury. Det är 100% muskat och vi är i Rån. Mm. Är vi. Och årgången 2012. Och det är ju väldigt speciellt muskat. Antingen så älskar man den så hatar man den. Det är lite grann det. Jag har ju svårt att förstå att folk skulle hata den här druvan, för jag tycker den är fantastisk. Det är ju mycket krydda och aromatisk. Ja, alltså det här är floral. Floral, det är mentoltoner, det är struktur i det här vinet. Mm. Och det finns ju en mängd fantastiska viner som görs på muskat. Ett av mina absolut favorita sötviner är Benrier från Pantelleria till exempel. Det är gjort i en annan stil. Det här är... Jag tycker det här är skitgott. Det här var jättegott. Mm. Det här är sådär perfekt efter maten, som det faktiskt friskar upp munnen. Mm. Passar ofta bra till vissa typer av ostar. Blåmögelost, jag kan tänka mig till det här till exempel. Ja, även fruktisär. Ja, även fruktisär fungerar oftast väldigt bra. Mm. Så att, mer sånt här. Aha. Jag hoppar vidare till ett annat franskt distrikt. Vi har en producent som heter Camille Sally och Juran Kong. Ja. Och det här är ett intressant distrikt. Det har börjat bli lite populärt på senare år. Vissa blandar ihop det med Jura. Ja. Utifrån namnet. Men är du inte. Men de gör en del, framförallt, de gör både vita viner och en del söta viner. Mm. Det här har jag inte provat innan, så det ska bli jättekul. Nej. Att prova. Det är en 2012 var det här också. Ja. Mm. Det här känns egentligen lite halvsött, skulle jag säga. Ja, absolut. Snarare än sött. Mm. Lätt oxiderad ton. Mm. Lite ekfat, torkad frukt, men väldigt fin syra. Det är friskt och fräscht. Absolut. Och jag är väldigt svag för den här stilen av vin, ska jag säga, rakt av. Den bryter lite grann av mot vad man förväntar sig utav ett vitt vin. Och sånt tycker jag är kul. Här bryggar du ju, så här funkar ju både till en, jag kan tänka mig, en mängd av desserter, men också till maträtter, ja, i olika former. Kanske inte helt tydligt i ost däremot. Nej. Utan snarare då lite så här fruktig, vanilja, som panna cotta och sådana desserter, om vi nu pratar dessert. Mm. Nej, men jag menar det där att ost, och just ekat vitt vin kan vara lite svårt till ost i land. Det finns vissa viner som överbrygger den varianten, men i många fall kan det där skära sig lite. Ja, absolut. Också jättetrevligt. Sen ska vi ta en klassiker, en Beauvray. Mm. Bourlon d'Orléans. 2013. Beauvray är ju också ett otroligt underskattat vin. Här kan man ju hitta, jag vet att man kan hitta extremt bra och äldre årgångar till nästan inga pengar alls. Och via Systembolaget, eller framförallt om man letar runt lite med privatimport. Ja,
Nej, men även bolaget har till och från in en del som är, och glöms bort, gör det, så det på, och då ligger de ju på beställningssortimentet. Mm. Och tyvärr så är det väl så att alla inte alltid har jobbat så hårt, men de, på restaurang kan man däremot hitta dem till och från. Ja, och också väldigt bra prissatt, ja, för gamla årgångar. Och här är det ju ungt. Det är väldigt ungt, det är 2013. Precis. Så det är lite mer högre syra än vad man är van vid. Men mycket, det är väldigt smakrikt. Mm. Så mer aromatiskt. Precis. Och citrus. Citrus. Kryddighet. Mm. Ja, det här är lite, lite mandelmassatoner som nästan har kommit fram. Absolut. Det som kan vara trevligt säkert med de här två sista vinerna som jag har druckit, det är ju att de inte är tydligt jättesöta. Nej. Och att de har ganska mycket syra, vilket gör att man kan leka med ganska mycket brytningar mot efterrätter, kanske till exempel desserter. Eller kan man ta det som ett mellansteg efter maten, innan man går på desserten. Så man får någonting som bryter av tonet. Ja, du får syran som bryter av, du fräschar upp, men precis. Du har ändå ett steg in i sötman. Ja, precis. Så att du är på väg åt rätt håll. Så att... det är kul att leka med söta och halvsöta viner. Ja. Och nu provar ju vi de här relativt högtempererade. Precis. Och ändå håller de en otroligt hög kvalitet. Ja, jag skulle säga det också. Det är klart att kyler man ner dem helt igen, då får man delvis en lite annan karaktär. Mm. Men smaktonerna finns ju där fortfarande. Mm. Och det kan man väl tänka med sötvin, att man behöver inte alltid servera dem för kalla. Så man har mycket smaker i dem, så är det risk att man tar bort smakerna och bara lyfter upp några få. Vilket kan göra också att man upplever dem felaktigt. Möjligt kan det också vara en del i att folk har övergett sötvinner lite grann. Man har fått för sig att de ska vara väldigt kalla, och så tycker man inte att det... Nej, och de blir ju väldigt söta då. Ja, precis. Alltså du får inte fram frukten på Nej. Samma sätt, utan du dämpar ju den. Utan precis. Gärna en 11-12 grader. Ja. Så att... Mer sött åt folket. Det håller jag helt och fullt med. En perfekt avslutning på våra filmer här på 19 glas i Gamla stan. Tack så mycket, Oskar Bennersson.